Varför vinner ni den här serien? Dels för att vi är väldigt bra fotbollslag och dels för att vi verkligen tagit det här på största allvar och jobbat hela säsongen. Varje träning, varje match har vi gjort vårt yttersta. Jag tror det är framförallt därför som vi går så starkt och vinner den här serien. Vad tror du om nästa år och juniorallsvenskan? Jag tror bara positivt. Vi har fortfarande ett väldigt bra lag. Några starka spelare som Brian och Stefan och alla andra 95 som varit med. Men jag tror ändå vi har ett starkt lag nästa år och vi kommer göra det väldigt bra, tror jag. Det är ju en DM-final som väntar här fortfarande. Vi har några tankar inför den. Det är nu ju nästa vecka då. Yes, onsdag nästa vecka. Det är klart det är alltid roligt att spela en final. Och vi ska göra allt för att vinna den. Sen får vi se vad som händer. Lära Angered möter vi. Vad tror du om dem som motståndare? Det är svårt att veta, men jag tror de är väldigt bra. Han som inte aldrig gått till en DM-final. Jag tror vi får inte oss en väldigt tuff match. Hur ser du på din egen del? Hur har det gått här för dig under säsongen? Och vad har du för drömmar i framtiden? Jag tycker säsongen har varit väldigt bra för mig individuellt. Sen framtiden är ju självklart att gå upp till Gais A-lag och ta en plats där och spela allsvensk fotboll, kanske i Europa. Och sen så vill jag gärna ta steget ut. Berätta lite för de som inte känner till dig vad du spelar för positioner och vilken position du kanske känner dig mest bekväm i. Jag är mittback för det mesta, men jag har även spelat ytterback och balansspelare under säsongen. Men ja, jag gillar att spela mittback, det är där jag vill vara. Ja, Brian, du började ju som mittback en gång i tiden här när du kom hit. Berätta lite om den resan du gjort från det till att bli anfallare på slut. Jag kom till Gais som mittback då. Och det har jag spelat sen till förra sommaren då. Sen så testade Benjamin mig som anfallare under Gotia. Så gick det bra. Så jag har spelat anfallare sedan dess. Och det har gått bra. Ja, det blev ju 30 mål här i U19-serien. Kan du berätta varför det har blivit så? Jo, det har gått bra för oss alla liksom. Så det blir ju så. Och så har jag haft en bra säsong också. Så det är både laget och min egen prestation. Vad tror du om chanserna att nå A-laget? För du kommer ju inte kunna spela U19-serien nästa år då. Vad tror du nästa år helt enkelt? Jag har ingen aning faktiskt. Men det har ju gått bra så att säga. Och det är bara att hålla tummarna. Se vad de tränarna tycker. Vad har du för andra mål och framtidsdrömmar? Så? Ja, mitt mål nu är ju Gais A-lag då, till nästa säsong. Sen så är det väl att vara här ett tag. Sen till slut nå internationell fotboll. Vi vann serien ganska överlägset och välförtjänt tycker jag. Och vi har gjort det bra från första matchen till sista. Kanske lite några poäng vi borde få med oss, men annars har det gått bra hela säsongen. För de som inte känner till dig som spelare, kan du inte beskriva dig själv, vad du har för position och så vidare? Ja, jag är vänsterfotad men jag håller mig mer till högerkanten så jag kan vika in och hitta avslut. Jag älskar det offensiva fotbollen så det borde passa bäst så. Ni har ju en DM-final mot Lerje som väntar, har du några tankar inför den? Yes. Ja, det är min gamla klubb och det skulle kännas riktigt skönt att få slå dem så ja, vi ska bara vinna finalen. Om 5 år, vart ser du dig själv då? Först och främst vill jag ta mig upp till A-laget, göra mitt namn där, göra bra ifrån mig och sen vet jag att det är vad som kommer hända. Får bara hoppas på att jag fortsätter vidare.